Vingar över Ljungbyhed. Först kom fåglarna. Sen kom flygentusiasterna. Kontakt. Och gasen kollar vi då för säkerhetsskulden. Står rätt. Det är träning inför flygdagen den 20 maj 2001. Perra Cederqvist spakar sin SK-11 Tiger Moth över det skånska landskapet. Flygplanet är målat i samma färger som de skolflygplan som användes från 1932 fram till 1940. Och flygskolan hade totalt 36 stycken, så detta var en vanlig syn i luften över Ljungbyhed. Så mycket mer på höjden än vad man tror att det gör just nu. Men det blir bättre. Ballongerna ska användas till den populära ballongjakten. Och här tränar ett annat klassiskt skolflygplan, SK-50 Saab Safir, som kom till flygskolan 52. Samt ett ryskt flygplan, JAK-52. Och det här är inte så lätt som det ser ut. Piloter är Lars Björborn och Mats Ahlgren. Nästa pilot i Safiren är P.O. Olsson, rutinerad uppvisningsförare med över 6500 flygtimmar. Ja, nu är det 6 dagar kvar till flygdagen. Det är dags att börja träna lite grann. Tänkte upp och köra enstaka manövrar. Fram till 1970 kunde man njuta av det härliga ljudet från Lycoming-motorn när flygeleverna övade i sina sektorer över Ljungbyhed. Samtida med SK-50 var SK-28 Vampire som kom 53 och var i tjänst till 67. Just detta exemplar är en gåva av det schweiziska flygvapnet och kom till FM 1990. En av piloterna är Torgel Hagelin som var flyglärare och även uppvisningspilot på 60-talet. Många är och vi som menar att vår största flygupplevelse var det första passet i J28B, den ensitsiga versionen. Den var underbar att flyga, med en unik roderkänsla då den ju saknade servo. Och man satt för första gången mitt i flygplan, längst fram i nosen, hade god sikt åt alla håll. Det var ju ett jaktplan och man hade den trygga Goblin-motorn precis bakom ryggen, muntert visslande, särskilt på låga varv. Bränsleförbrukningen var måttlig och som här med extra tankar var räckvidden enorm, tyckte vi. Körning på marken var speciell då man inte kunde styra noshjulet utan bromsade med huvudhjulen genom sidorodutslag och ett bromsantag på spaken. Det var lätt att tömma den lilla trycktanken på luft
och sen var all broms och styrförmåga borta. Denna Vampire är utrustad med katapultstolar och är trång att ta sig ur. De J28 vi använde i flygvapnet saknade katapultstolar och var även de svåra att ta sig ur vid ett fallskärmsutsprång. Pilot i den ensitsiga 28 är här Bertil Gerhard, legendarisk pilot med över 26 000 flygtimmar. J28 kräver en hel del underhåll som ett antal före detta FM-anställda nu arbetar ideellt med. De yngre lär sig knepen av de äldre, som ju har en unik erfarenhet som inte står att läsa i några handböcker. Och även på pilotsidan sker samma sak. Man får ju se mycket noggrant och horisonten. Ja, och just när du släpper horisonten måste det ligga precis. Ja. Sen har du ju tomt, har du ingenting att gå på. För om du bara fångar den igen. Dagens tekniker är Bengt Eskilsson och Kent Ahlberg när Magnus Lundell ska upp och träna. Magnus är civil flyglärare på TFHS och han gör här en walk-around-check inför flygningen. Ja, det gick väl lite bättre än sist. Så att, det kommer väl så sakta, men det finns lite mer att träna på. Det är lite detaljer kvar, men det kommer nog. Du är klar till flygdagen den 20. Ja, med något pass till så tror jag att det, då kommer det sitta. Nu börjar det där förbannade flygandet igen. Så är det dags. Lars-Göran Olsson leder briefing inför flygdagen den 20 maj 2001. Och här sitter de flesta av uppvisningsflygarna och även meteorolog och flygledare. Helikopterbesättning på Super Puman och Torgel Hagelin känner vi igen. Vi har publiken här. Där har vi kortbanesystemet. Lasse Görborn leder tregruppen SK50 som inleder flygdagen. Solen skiner, men det blåser kraftigt. Från Ängelholm kommer J29 och även J35 som idag startat från F10. Pilot är Mats Lindskog, rutinerad uppvisningspilot på Draken sedan 76. Här ser vi honom i hans dagliga gärning som divisionschef på krigsflygskolan på F10. Här ser vi när han tränar på F10 med flygplan Johan 56. Idag det enda exemplar som flyger. Åter till det blåsiga Ljungbyhed, DC-3 Daisy och en norsk veteran Brossard. Och här har vi Mats Lindskog i sin 35a.
Att jaga ballonger med propellerflygplan har gamla anor. Vid den stora flygdagen på Gärdet 51, där över 400 flygplan deltog, var det SK-25 som flög. Och många minns de två SK-50, Nyckelpigan och Getingen, som underhöll vid FMs flygdagar. Nu följer en kavalkad av bilder, några 10 år gamla, om Perra och hans Tigermått. Denna Tigermått kom jag först i kontakt med på F-17 i Ronneby, där jag jobbade som fältflygare. Och köpte den tillsammans med några kamrater. Den var gammal redan då och den är alltså byggd 1935 och användes där för att boxera segelflygplan med i flygklubben. Sedan blev den föremål för en omfattande renovering och den renoveringen tog 6 år och ett antal 1000 timmar kan man säga. Jag tror det var cirka 2000 timmar som jag och några kamrater la ner på flygplanet under den renoveringen. Och sen har det blivit ett antal flyguppvisningar runt om i Sverige under snart 30 år som jag har hållit på med den här verksamheten. Och det mesta har ju varit här på Ljungbyhed. Och just nu är flygplanet baserat hemma hos mig i min hangar. Brandsberga, en liten bit från Ljungbyhed. Och här har jag de flesta resurser också för att hålla flygplanet i skick och pyssla med det lite då och då. Mycken tid läggs ned för att hålla denna klenod i flygande skick. Här ser vi Per sprutlackera en av de nydukade vingarna. Det är ett mödosamt arbete att ta bort all gammal duk från vingen. En hemmagjord rigg gör det lättare för Per att få vingarna på plats. Staglinor ska också på plats. Och det är ett riktigt pysselarbete. Det är mycket arbete som krävs för att hålla en gammal Tigermått flygande. Men så en vacker marsdag rullar man ut Tigermåtten för en provflygning. Det är viktigt att den provflygs. Här hjälper Filip Gerard till att få igång motorn. Och så är Tigermåtten strax i luften igen. Thank you.
Tigermotten i sitt rätta element över klassisk Ljungbyhedsmark. Vi ser södra banan och flygklubben. Tillbaka till flygdagen på Ljungbyhed. Det är en hel del flyguppvisningar som jag har gjort under årens lopp och varierande vädersituationer. Och man kan ju jämföra de olika situationerna en dag när det är alldeles lugnt i luften och bra väder, då kan man flyga på ett helt annat sätt än om det är lite busigt. Det innebär ju att man har lite mer tid över att njuta av situationen när det är bra väder. Är det blåsigt som det var på flygdagen här på Ljungbyhed, då är det lite kämpigt kan det vara. Men faktum är att Tigermotten är en robust maskin och det går ganska bra att flyga även om det blåser mycket som du gjorde den dagen, så går det fint i alla fall. Stellan Andersson och Olle Norén är två av de avundsvärda piloter som får flyga J34 Hawker Hunter. Flygvapnet beställde 120 J34 och den första Hunter kom till Sverige i augusti 55. Det var Dick Stenberg, sedermera flygvapenchef, som landade på F-18 Tullinge. Och han säger att det var utan tvekan det trevligaste flygplan han flugit. Efter Tullinge fick F-8 Barkarby, F-10 Ängelholm och slutligen F-9 Säve sina J34. Och här flög man fram till 69. Därefter skrotades flygplanen med sedvanlig svensk effektivitet. De J34 som nu flyger i Sverige kommer från Schweiz. Om flygplanet var pilotens dröm var det lite av teknikernas mardröm. Det var mycket som krånglade. Reservdelar passade illa och även här idag ville rotekompisens flygplan inte starta. Så de bilder vi ser på roten är från ett annat tillfälle. Så är det dags för Per-Olof Olsson att visa upp sina färdigheter i sin nymålade Bulldog med en färgsättning den är ensam om.
Under våren har de sista SK-61 bulldoggarna avförts ur flygvapnet. Och därmed har också en lång epok inom den svenska flyghistorien upphört. Nu finns det inte längre något enmotorigt militärt propellerplan i tjänst. SK-61 kom till krigsflygskolan i början av 70-talet, då den ersatt SK-50. Och över 1000 elever har fått sina första flyglektioner i den lättflugna produkten från Scottish Aviation. Utöver flygvapnets 58 exemplar hade armén 20 stycken med annan kamouflagemålning. ...1984 började man se flygelever utan mössa och med gympaskor till flygstället. En del såg även ut som tjejer. Vän av ordning förfasade sig, men det var TFHS, Trafikflyghögskolan, som hade börjat sin verksamhet. Fram till 86, när den militära flygutbildningen i stort upphörde på Bulldog, flög man parallellt, civilt och militärt. Dessa bilder kommer från en familjedag på FM, när man kunde flyga med anhöriga. TFHS-eleverna flyger cirka 120 timmars bulldog och en av lärarna är Kurt Gustafsson. Hans specialitet är avancerad flygning och han kommer senare att berätta varför. Gus flyger alltid med hjälm, men man kan även flyga med headset. Vissa plan saknar fallskärm och får ej avanceras med. Låt oss följa med ett pass start och landning när en blivande flyglärare övar sig på som här en av teknikerna på kompaniet. Detta nya grepp stötte på hårt motstånd från centralt håll men var mycket effektivt. En hel del av övningsobjekten tog senare civilt flygcertifikat. Vi fick flygplanet SK-61 Bulldog till Krigshögskolan här i Ljungbyhed 1971 på hösten. Och jag började med flyguppvisning med Bulldoggen 1972. Och höll sen på under 15 års tid med uppvisningar varje sommar. Gus specialitet var att själv kommentera sin flygning och hans program är i mitt tycke fortfarande oöverträffat. Sen kom ju till ett rökaggregat. Det är i och för sig inget nytt på sådana här små flygplan. Det har man ju haft tidigare. Men flygvapnet har ju aldrig haft några propellerflygplan med rökaggregat. Det har ju sin särskilda lilla historia, det här rökaggregatet. Vi insåg ju snabbt att det var ingen idé att försöka gå den formella vägen och söka en tillstånd. Utan det var bara pang på och så fixade vi ett i smyg. Och det fungerade jättebra. Och det var kanske en chock för höga vederbörande chefer. Chocken var så stor så att de godkände det hela. Thank you.